Här är innan jag väver ihop mitt varuband för att jag ska få lite koll på hur jag har kopplat innan. Nu är grundkonstruktionen i mitt rullband färdigt med motorn som driver själva bandet. Här. Med en ljussensor som ska kolla av när varorna kommer på bandet. Och ytterligare en ljussensor som ska känna av när varorna rullar av bandet. Tanken med mitt rullband är att det aldrig ska vara mer än 4 varor på bandet. En, två, tre, fyra. Tre. En, två, tre, ta bort två.